Jerry Bellman, jag rapporterar Hornsgatan. Han har just lämnat på sina hemnycklar till sin rätta vän, som dessutom är hans sambo. Nu ska han gå försöka hitta en smärre flicka man kan bo hos istället. Vakna upp imorgon och sen festivaldag nummer två. Oren Alls från Bellison Brankan på Söder. Hej!